Var du nära? Nej, man är säker på. Men jag har varit på Mauritius. Det är sånt litet ställe där det är små killar på stränderna där liksom. De går runt där. Man vet inte vad det är för killar riktigt. För när man går ut på stranden, då kommer de så här springande efter en. Hey mister, where are you from? Så, Sweden. Best country ever! Jättepushande såhär. Okej, såhär. You know what I do for a living? Well, no. Know what you do, sir? I dive. In the ocean. For corals. Såhär, okej. You know what I do with them? Well, no. What you do? Necklaces. Och så tar hon upp för en liten magviska såhär. Och berättar vilken färg det är på de här halsbanden. Bara blue, black, red. Vänta. Och så, but you want to buy? But no, I don't want to buy. Kommer man 10 meter till, kommer nästa snubbe. Hey mister, where are you from? Sweden. Best country ever. You know what I do for a living? But no, what you do, sir? I die. In the ocean. For corals. Okay. You know what I do with them, sir? No, what you do. Necklaces. Blue, red, like you want to buy. No, du visar sig hela Mauritius, det är det enda de gör. De springer runt och säger till slut blir man såhär, you know what I do for living? Yeah, can I guess what you do for living? Do you dive in the ocean for corals? Do you do that? Do you make necklaces? Do red, black, that? Och en helt kockad snubbe bara, yes. You want to buy? Man vill ju berätta för den här killen. You know what I do for living? I go back to Sweden. Talk shit about you. That's what I do for living. Jag tänkte, det är ju lite kvällning, det är sommar och det är många som börjar dricka, man börjar dricka alkohol såhär. Och jag tänkte på det, när man är full, det är lite som ecstasy på Valium, man är liksom med fast man är ändå inte riktigt med. Man är snabb men ändå lite långsam. Man är såhär, jag har sett folk som jagar varandra som springer zigzag såhär. Du vet, såhär, kommer han som springer efter, du vet, bara kommer hit. Vart såg han iväg? Helt chockad. Och det har jag tänkt, den här två-ölsdansen, den här, du vet, två, det är en man som man bara står med två öl, kollar på en tjej såhär. Och bara tänker, det här går bra. Det här går jävligt bra. Det roligaste stället då, där man ska vara full, det är ju på jobbet alltså, det är ju, det hade inte blivit roligare. Du kommer fram med någon polis och är lite såhär, gick in lite väl fort såhär. Säg ärligt nu alltså, för jag glömde kolla, gick det för fort? Blås. Nej men, lille vän, du måste blåsa hårt, så här. Nu lyser rött där. Du vet någon brandman som står bara och lutar sig mot brandbilen, bara, ja, jag kommer, shit. Får man inte kissa längre eller vad är det frågan om det? Jag snubblar lite upp i det här brinnande huset, fnissar under masken, man kommer med brandlysan mot bollen, hugger av syreslangen, mumlar bara bögjävel, vet du. Fan vann i rundfingelsen innan. Militärer står på rad såhär, vilket är det vi möter nu igen? Ska kasta granat såhär, tappar och bara. Det är inte rätt långt. Jag kommer att få så jävla mycket skit. Det är ofta, eller någon pilot som är lite såhär, mumlar såhär, ladies and gentlemen. Now we're leaving all. No canary. Vänder, du vet, åker upp med planet, vänder efter 200 meter bara. Vänder upp igen, I'm just kidding with you. Lassar lite. Optimala jobbet, det är ändå fotbollsdomare, du vet. Någon, han dömer någon derby så, AIK och Djurgården. Djurgården kommer fritt mot mål och han bara. Slöpt AIK. Jag tar han själv. Lägger upp bollen, försöker ändå klappa igång Djurgårdsläktarna. Så satt bara, turning. Han skjuter kraftigt. Längre om. Ja, fan, jag tackar så mycket för mig där.
Bravo, Colonel.